Jag är så hungrig och vill gå upp och äta. Men alltså Sebbe jobbar hemifrån. Alltså han är jättesjuk. Han har faktiskt så här inte jobbat på 2 dagar. För att han har legat här i sängen och varit helt död. Men idag så jobbar han. Och han typ sitter i något möte nu. Och har gjort hela morgonen. Så jag så här. Jag tänkte jag ska starta bloggen. Och så har jag typ inte kunnat göra det. För jag har inte kunnat prata. Och så har jag bara legat här och bara väntat på att. Det ska bli något sådär tyst. Och nu är jag jättehungrig. Så jag ska snart gå upp och ta och göra mig lite frukost. Det var som mysigt i morse i alla fall när jag vaknade. Sebbe, Siri och Selma, alla låg och sov helt döda. Selma låg nere vid mina fötter och Siri låg på Sebbes ben. Alltså det är det bästa jag vet. Så vakna upp på morgonen när alla vi 4 sover tillsammans. Alltså det är den bästa känslan. Och så här, alla ligger liksom så här ihoptryckta i en liten hög jättenära varandra och så här bara försöker ta varandras kroppsvärme för att alla fryser. Men det är så himla mysigt. En sak som jag alltså så här, har insett att jag måste sluta göra, det är att läsa mina kommentarer på morgonen. Alltså jag har så här ingen så här utsatt tid på att så här svara på kommentarer som jag får på mina YouTube-videos och liknande. Så oftast brukar jag göra det på morgonen så här när jag innan jag går upp, när jag ligger och morgnar mig och så. För det är ändå ganska bra så här multitasking. Men det förstår typ hela min dag. Alltså så här, jag vet inte varför, men det är ganska många så här negativa människor som gillar att kommentera mina videos. Och när jag läser det, alltså det är inte det roligaste sättet att börja sin dag på. Att så här bara få överslängt sig massa negativitet och tråkiga grejer. Och folk som ska klaga på allting och bara så här allmänt otrevliga. Alltså så här, man blir på väldigt dåligt humör. Och ja, alltså jag måste fan sluta med det på morgonen för att det gör att jag så här, nu är jag på jättedåligt humör för att det har liksom så här smittat av sig på mig. Och det kan man inte vilja direkt på morgonen när man vaknar. Från och med idag, inget lösa kommentarer på morgonen. Men ja, det blir lite så automatiskt så, för eftersom typ så här min livestream är på kvällen, jag lägger upp vloggarna på kvällen och så typ går jag lägga mig och så är det folk som kanske kollar under tiden när jag sover så här. Och så är det kommentarer på morgonen och så vill jag typ gärna svara på det direkt. Ja, och så går in och läser och så, ja, inte bra. Det är bara så himla, himla tröttsamt. För att det är så himla mycket. Och alltså jag vet inte riktigt så här hur andra gör. Om andra är väldigt så här noga med att typ radera allting otrevligt eller liknande, eller om jag bara så här har lyckats dra till mig de mest negativa följarna någonsin. Alltså nu menar jag inte alla av er, för det är jättemånga av er som skriver jättefina saker om, men det är också väldigt många, en väldigt hög procent som skriver väldigt negativa saker. Och typ såhär när jag kollar i andras kommentarsfält så ser jag typ aldrig det, så jag undrar varför. Ja. Det är bara väldigt tråkigt att läsa. Hej hej. Jag ska bara ta och göra en super super snabb sminkning. Bara så att jag ser lite mer levande ut. Men jag är inte jätteenergifylld. Alltså jag har ju blivit lite smittad av Sebbe. Alltså så här, Sebbe har mått jättedåligt. Och igår så kände jag bara, åh, nu har jag blivit smittad. För jag var så här, hängiga ögon, trött ögonen. Jag kände att jag började få lite ont i halsen. Så här, huvudet vägde hur mycket som helst. Men idag när jag vaknade så mådde jag faktiskt bättre. Förhoppningsvis så slipper jag bli sjuk
Men vi har liksom så här försökt att hålla oss ifrån varandra lite. Vi har inte pussat varandra på typ 4 dagar. Och det händer aldrig annars. Jag slipper gärna att bli sjuk. Så vi har hållit lite avstånd. Men om jag vaknar upp imorgon och ändå mår bra, så tror jag nog ändå jag kan säga att jag slapp att bli smittad. För nu håller han ändå på att bli friskare. Alltså jag hatar verkligen att vara sjuk. Det är så jävla tråkigt och jag har inte tid att vara sjuk. Jag har så jävla mycket att göra. Så där, nu ser jag lite piggare ut i alla fall. Alltså jag ska verkligen, mina ringar så himla mycket. Så här flera gånger om dagen. Jag har dem på mig. Så här bara jag stannar och bara tittar på mitt finger. För att jag tycker det är så himla fint. Kolla dock inte på min manikyr, för den är inte så fin just nu. Vi försöker komma på vad vi ska äta till middag nästa vecka. Alltså jag vet faktiskt inte alls. Jag kollar i frysen också, där är ingenting. Ja, men jag orkar inte laga 2 rätter, så det får vara någonting vi båda äter. Ja. Jag har inte ätit för länge. Jag vet inte, jag kommer verkligen inte på någonting. Ris, potatis, pasta. Jag vet inte, för jag kan inte komma på någonting jag vill ha till. Ah, okej, okay, för det är som skriver till. Ja. Tofu. Någonting som är enkelt att göra. Så vi typ bara wok eller? Ja, wok för länge sedan. Det var enkelt. Enkelt. Sen ska Sebbe äta kycklingkebab med ris och sås. Så jag behöver typ inte köpa någonting. Vi ska köpa bananer också. Det var typ det. Är det något annat vi behöver? Sebbe? Va? Är det något annat vi behöver? Nej, jag tror inte. Ska jag köpa läsk? Jag skulle vara det i sådana fall. Ja, men jag tänker att jag kör och handlar nu. Jag behöver handla maten och sen ska jag inom Systembolaget för jag ska köpa en present till Tilla. Alltså jag hade så här tänkt på att jag skulle köra och kolla i second hand butik idag. Men eftersom jag inte så här känner mig helt 100 och jag känner att jag behöver spara min energi till imorgon när vi ska iväg. För det är imorgon vi ska fira Tilla. Så känner jag att det är en dum idé att göra det. För jag kommer bli så himla trött. Så ja, jag gör bara det som är nödvändigt. Jag vet inte riktigt vad jag ska välja. Jag var ju på Systembolaget och var skitlänge för jag skulle hitta vin till Tilla. Och Tilla är ju vinmästare och det är inte jag. Det är inte min expertis precis, men jag gick runt och läste på massa grejer. Lite så här med smaker och saker. Men jag hittade 2 flaskor och helt ärligt typ största anledningen till att jag var lite för att flaskan var fin. Men jag kollade så på smaker och sånt här och typ var de var ifrån och jag hoppas att det är viner som hon antingen tycker är goda eller inte har testat innan. Så det blir 2 stycken. De här. Ett amerikanskt butternut. Och sen 1 franskt. Har ingen aning vad som står där, men jag tyckte flaskan var cool. Och sen så köpte jag 2 stycken cider till mig själv så att jag kan vara trevlig och social imorgon. Sen var jag ju och handlade mat. Jag köpte detta till såhär wok-grejer som vi ska göra plus 2 förpackningar med tofu. Det var extra pris på i-kaffe, i mat, gurka och en kebabsås, ägg, bananer. Denna pasta förpackningen var såhär goda. Ibland får man såhär, när man är stammis, att man får vissa grejer gratis. Denna gång var det pasta. Och sen så köpte jag också 2 såna här snackpots till vår...
Nej, det är inte värmekoppen. Mac and cheese till vårt så här överlevnadslager. Och jag tänkte även lägga vår pasta där. Här har vi här inne. Sätta dem här. Och lite pasta. Jag äter en liten konstig loge. Som här tunnbröd. Och så har jag lite skogenrör. Men det är gott. Men imorgon i alla fall. Så ska vi fira Tilda. Och hon har bokat bord på Kwan. Kan heta det, jag vet inte hur man uttalar det. Jag har kollat igenom deras meny och sånt här. Och det verkar jättegott, så här Asian fusion typ. Jag vet redan vad jag ska ta. Så det ska bli jättetrevligt. Så vi ska vara där vid 5. Men det är Malmö. Och det tar ju en stund för oss att ta oss dit. Så vi behöver åka ganska tidigt. Och sen så var det egentligen tänkt så här att vi skulle hänga med efteråt och typ gå ut och ta ett glas och liknande. Men eftersom vi båda två är lite så här. Precis. Ja, lite sjuka. Inte helt på topp. Det kan vara lite fina så. Ja. Så tänkte vi att vi ska åka hem efter middagen. Men jag är jättetaggad. För det, jag har kollat bilder och sånt på maten. Det ser skitgott ut. Det verkar vara precis sån här mat som jag tycker är skitgott liksom. Så jag är taggad. Asian fusion. Och det var lite så här roliga drinkar och sånt också. Ska vi spänna, men vi går inte ut och äter så ofta heller. Vi är dåliga på det. Ja. Alltså jag betalade extra dyr frakt för att jag skulle få det här paketet med hemleverans. Men Postnord kunde tydligen inte leverera det. Så jävla störigt, särskilt när man så här specifikt har valt det. Så det kom till ombud istället. Så fick jag hämta det ändå. Det gör jag aldrig om igen. Utan jag väljer ombudsvarianten på direkten. Så äntligen så har jag det här garnet som jag behöver för att kunna börja på nästa månad på temperaturfilten. Det blev så att jag fick beställa det här beige eller äggskalsfärgade garnet utan att beställa det här, den här andra nyansen som jag också behöver, för att den har fortfarande inte kommit in i lager. Så blev den här. Det är denna jag ska så här virka. Jag vet inte riktigt om jag ska göra 2 eller 3 rader mellan varje månad för att så här markera var månaden har tagit slut. Och det är också den här jag tänkte att jag ska virka liksom själva kanten runt hela filten sen. Godis! Jag älskar när man får. Godis, va? Ja, man får typ alltid en sån här liten karamell. Ja, det är nice. Jag älskar när man får godis. Som är inet är bäst. Ja, inet får man alltid pingvinstång. Och sen faktiskt cyberfoto. De ger också godis. Så det är nice. Det är en, vad heter det? Det heter en extra. Tror jag det heter extras. Tror man kallar det. Det är, jag tror det är Mercedes eller något sånt här. De skickar med en sån här lyxchoklad med sina bilar. Det är hans vatten och sånt. Och så är det att man från början tänker att det är, så är det bara en sån liten extra sak som bara gör glad. Det är så fixande. Men sen så när kunderna fortsätter att köpa oss här, så blir det ju en need. Så det är någonting du förväntar dig att du ska få dem istället för dem. Så det blir ju så här liksom att då måste du se att du faktiskt gör, fortsätter göra det. Ja. Men det är också så typ man vill handla där. Ja. Ja. Ja, det är en liksom. Ja. Så, det funkar bra. Ja. Så nu tänkte jag faktiskt att jag ska vara lite produktiv och veka de här sista raderna. Och sen veka med den här, och jag ska även spela in det så att ni får en lite så här mini-uppdatering på hur det har gått i januari. Och det blir en liten så här kort, real, short TikTok på det. Om du går till kylskåpet så är det en överraskning. Det
Överraskning. Ja. Nej, men jag köpte en liten överraskning till dig för att du har varit så himla duktig idag. Och du har jobbat fast du är sjuk och sånt där. Jag tycker du är jätteduktig i alla fall. Ja, semla. Oh my god. Ja. Behövde vi verkligen mer grejer? Du tycker inte vi har tillräckligt mycket... Men det är bara semmelsäsong en gång om året. Ja. Och det är faktiskt minisemlor. Ja, de var väldigt söta. Ja. Kolla hur söt den är. Jätteliten och gullig. Okej, jag ska visa er hur det blev nu. Jag bestämde mig för att jag bara skulle göra två rader med den här separerande nyansen. Jag vill heller inte att det liksom ska bli alldeles för mycket. Så jag tänkte två blir nog lagom. Så jag bör rösta på det också. Så här har vi januari. Varenda dag i januari och graderna det har varit. Det har gått några dagar i februari. Så jag ska sätta mig och verka dem också. Och jag tror att det fortsätter med den här färgen. Att alla dagar har varit den här också. Så det är väldigt mycket av den ljusa just nu. Sådär. Färdigt. Jag har ju ingen så här riktigt bra förvaring till barnen just nu, så de ligger här i den här stora kartongen. Så jag ska lägga ner dem bitar här också. Alltså jag är så taggad tills det blir liksom så här varmare väder. Men jag kan börja använda den här lila och denna rosa. Sen även det röda garnet. Det ska bli kul. Så där. Så idag tänkte jag att jag skulle göra lite så här extra hudvård. För, som jag har berättat, vi ska ju iväg imorgon och jag tänkte att jag ska köra så här full glam och göra mig extra fin. Så jag kör lite prepp nu. Nu är det dags för rakning. Så att jag har en perfekt bas att lägga sminket på imorgon. Ah! Kolla! Det här är typ min favoritsak att göra. Jag använder bara en vass ögonbrynskniv. Jag ska bara tvätta av det här med vatten. När jag gör detta så kan jag få lite så här problem med typ infekterade hårsäckar. Så. Jag brukar försöka använda någon form av exfoliering. Som är väldigt mild. För annars kan det göra ont. Detta är bara en sån här enzym. Tvätt som man blandar. Det är ett pulver och så blandar man det med vatten. Och sen så använder man det som rengöring. Och det här liksom, det svider inte eller så. Och sen liksom resten av produkterna som jag använder efter det här är bara lugnande och återfuktande produkter, för jag vill absolut inte liksom lägga någonting annat exfolierande eller typ retinol och sånt här på det här, för det irriterar den väldigt mycket. Så jag kör mina trusty produkter från Pungjang Ull som jag har tyckt om väldigt mycket. Jag använder dem varje dag. Och ja,
har haft en väldigt positiv upplevelse. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Glöm inte bort mitt medlemskap här på kanalen. Glöm inte bort att prenumerera. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Och glöm inte bort att gilla videon. Väldigt mycket att göra. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!